Filmar du nu? Nu är det igång, vet du. Gör ditt drag. Hästen går 11. Ja. 3 fram, 2 sidor. Nämen, hej då! Jaha, välkommen då tillbaka till lite coachsnack. Det var ett tag sedan. Det var förra året. Var det? Nej, det var inte så länge. Jo. Före Open var det. Ja, Open var också. Ja. Men det var nog förra året. Ja, Det går ja. fort, Marcus. Det går fort. Ja, vi tänkte det här liksom och prata lite om det som vi la upp till på Place to Be och Tror vi de har fick sett lite det? mail om det. Ja, men de som inte har sett det, då får de lite... Alla har ju inte Facebook och inte sett och mail heller. Men mail borde väl alla ha, tänker jag. Tänker du på något speciellt? Nej. Kristina, där kommer inte hon se det nu. Nej, inte om vi inte skickar ut det via mail då. Nej, men det är 4-5 goingar som inte hakar på Facebook-trenderna. Det får man acceptera. Så vi kör dubbla liksom. Så att vi har ju en grundfilosofi nu liksom. Vi försöker hitta Götas varför-tänk i programmeringen. Ja, eller i hela Göta väl? Ja, men om man ser... vi driver Göta för att vilja kunna hjälpa så mycket människor som bara vi kan till hälsosamt liv och levande. Det är det vi älskar. Träna för livet har vi väl? Ja. Ja, precis. Ja. Och även då liksom vi lägger en extra dimension på det där. Att träna för att hålla dig skadefri. Och det är vi är ändå på den nivån så att det är ingen vits att träna ont. Nej. Alltså, några av oss kanske tycker att det är viktigt att vara så duktig så att det är värt att vara lite ont. Men gemene man på Göta tror jag inte tycker att det är det. Nej. För det är jävligt segt och ont alltså. Ja, fasen, det vet vi. Liksom, vi har ju en del... Vi kämpar ju och vi vill ju inte att ni ska få överbelastningsskador och ont i axlar och sådana saker. Så att vi kanske har tagit programmeringen och backat tillbaka den 1 eller 2 steg för att bygga lite mer från grunden. Jag tycker vi är väl värt det och ni är värda. Ja, men vi tycker det. Liksom. Det är inte för våran skull vi gör det. Nej. Vi vill ju att alla ska få så bra effekt som möjligt av träningen. Vi tror att det här är... Jag tror det är en bra väg att gå. Ja. Och så som vi har skrivit då, om vi lägger en bred bas så kan toppen av pyramiden bli väldigt mycket högre. Ja, ju bredare bas, ju högre pyramid. Jajamän. Det är inte svårare än så. Så att om vi tar då den här programmeringsbiten, de här första 4 veckorna, jag brukar kalla dem för accumulation weeks. Det är lite högre repetitioner, det är lite mer teknikfokus och vi har ju i alla fall fått in de här 4 stycken bra rörelserna. Som alla andra rörelser bygger på. Precis. Så vi brukar kalla dem för the squat, the hinge, push och pull. Ja, sen har vi någon liten rotationsgrej, men det är egentligen en push och en pull kombination. Ja, och vissa rörelser är ju både en squat och en hinge i. Vi har inte riktigt kommit in i olyften än, utan nu så har vi verkligen fokuserat och försökt hitta de bakomliggande orsakerna till varför vi ska göra en sån här rörelse på ett visst sätt. Och folk förstår varför. Alltså så det går in i folk varför vi gör det. Ja. Varför en hinge och en skott är en skott och, och latsen hit och dit och allt vi har pratat om. Men det är ju för att det är en del som måste lägga till grund innan man kan bygga vidare på lite mer komplexa övningar. Just det. Ja. Och det är väl där som vi har, som det är det nya, det är nytänket. Och det är det vi vill informera er också om då, att ju mer vi vet om träning, desto mer kommer vi ge ut till er så att ni också lär er om träning. Visst, vissa vill bara komma hit och få en god timme liksom, och det ska ni få. De ska också se hela. Det är ännu viktigare för dem. Ja, definitivt alltså. Och ni som vill ha lite extra information, jajamän, ni får det också. Så det är hela tiden en balansgång där mellan en säker, effektiv träning kontra en kanonrolig timme. Så vi försöker ge er lite av de båda sidorna såklart, och det tror vi är Götas koncept. Och sen har det är inte så att vi har glömt bort att det finns snatch och clean. Nej, för hilsig, det kommer snart. Det kommer, men du måste bara förstå. Det är mycket lättare att förmedla vad vi vill säga när alla vet vad en skott är. Alla vet vad en hinge är på riktigt. Precis. Inte bara att det är... Vi har lagt grunden nu. Ja, och vi kommer fortfarande lägga grunden. Ja, det är, som Greg Glassman säger också, att om du blir bra på the basics, CrossFit Games. Virtuosity. Virtuosity. Svårt ord. Ja. Virtuosity.
Jag skrev uncommonly good. Well good. Ja. Så som jag skrev i texten att röra sig vackert. Det är fint. Det är fint alltså. Det kvittar vad ni tar för vikter. Men ser rörelsen fin ut? I det långa loppet så kvittar det. Men visst, idag är det jätteviktigt att man är stark. Men i långa loppet så vill man ändå röra sig bra för att den rörelsen kunna bygga vidare på något annat. Annars blir det ju bara... Vad blir det? Det är något bara. Ja, men det går ett tag. Ja, det går ett tag. Och sen börjar det knorra lite i axlar och ryggar och höfter och lite grejer då liksom. Ja, precis så. Men om vi tänker oss den här, vi skrev om 2 pyramider. Ja, vi skrev om M-pyramiden och S-pyramiden. Så att när M-et då, move safer. Det är ju det vi pratar om nu. Alltså, vi vill hålla en fin skadefri nivå och röra oss så effektivt och säkert som möjligt. När vi känner att du är kapabel till det, då ska vi move better. Vi tar exempel, det kan vara vi tar hinchen. Ja. Om man ser på någon som hinchar och så ser man att ryggen böjs alltså som en pilbåge. Ja. Det är ju, där stannar vi och så är det bara, där är bara move safer. För om där ryggen ser ut så i metcon så kommer garanterat få ont där sen. Precis. Då får man bara ta ner den högre upp med ståpositionen eller byta övning eller så. Gå tillbaka till grunden. Det är ju move safer liksom. Ja. Move better, det är ju mer, då kan vi liksom teknik typ upp med blicken lite sånt så att det blir bättre. Och sen kommer den sista. Findetaljerna liksom där. Och sen då move faster. Det är ju där, då äger man övningen. Man kan alla de här små faktan liksom, och man kan röra sig säkert, effektivt, man kan röra sig ganska fort. Aha, dags att belasta lite extra va. Okej, kanske gå mot RX-vikter och såna här saker och sånt. Då blir det aktuellt först då när vi har lagt 2 stycken goda grundsteg. Det är ju väldigt basic om man tänker på det. Ja. Safer, better och så sen faster. Men det är CrossFit är gärna att man vill gärna hoppa direkt upp till att göra allting fort. Ja. Det hänger vi med på också. Men måste bara ibland vi är lite goda kolsupare ibland. Ja. Ja, herregud. Men om vi säger den andra pyramiden kanske är lite lurigare. S-pyramiden. Structure. Stability. Och specialization. Ja. Så strukturen av kroppen. Hur egentligen kan jag... Ser det bra ut när jag bara står med vikten? Jag brukar ta exemplet. Ta en backsquat. Okej, jag går ut med vikten och så bara... Innan jag så börjat så bara... Om man inte har den strukturella styrkan eller stabiliteten att stå ens med vikten man ska röra dynamiskt sen, så kanske man inte ska röra den dynamiskt. Och det är ju väldigt... Det är också, återigen, det är som det här move safer. Det är väldigt basic, men... måste också göra det i praktiken. Precis. Ja, så den är väl värd att titta på också. Och det är därför vi har oftast 2 stycken olika hårdhetsnivåer på övningarna också. Och vi har pratat om lite att ha liksom första nivån, det är bara rörelsen. Och andra nivån är själva övningen. Precis. Eller hur? Så att man kan, men jag ska öva på min squat-rörelse. Okej? Och sen de som kan det, det blir backsquat idag för dig. Precis. Det är nice. För sen då, stabilization. Kan vi hitta torket? Kan vi göra inåt- och utåt-rotationen i topp- och bottenläget? Kan vi äga de här 2 lägena? Precis. Det är det som idag passar idag. Att inte låta knäna cave in liksom i en skott. Och inte låta knäna falla ut i ett marklyft. Men man kan göra det under när man gör själva rörelsen. Precis. Då är det där mer specifika. Då kan man alltså gå in med cues och grejer och hålla lite på där. Svårare. Ja, lite svårare. Ja. För man har grunden och sen kommer hitta, tänk på knäna in där och sånt. Det är svårt att säga till någon som inte kan stå ens med vikten. Ja, visst. Knäna, vadå knäna? Det är fullt svårt. Precis. Och sen då det sista toppsteget där, det vi vill sträva efter såklart då liksom. Specialization, de svåraste övningarna. Då kan vi allting om de bakomliggande faktorerna av torken, hur vi ska göra rörelsen, och vi kan göra rörelsen bra. Då är det squat snatch, here we go. Precis. Eller bara bygga upp sina grundstyrkor. Gå för ett PB liksom och sådana saker. Så det är kanonbra. Så det finns otroligt mycket att jobba med, och det är det som är så jäkla kul. Men man måste tänka att det är motiverande. Ja. För jag vet att
Det är klart att det är jobbigt att känna att någon säger så här, men Andreas, vi är här nere nu, vi är på Move Safer liksom. Men man måste inse att det är inte för att man taskar med någon. Alla vill ju ändå hålla sig hela. Ja, det tror jag. Och det kommer ändå sluta med att om man gör lite extra kanske, så kommer man bli starkare ändå. Man känner så här, men varför inte jag får skotta och så tappar jag det. Fast det är jättejobbigt att lyfta en sandsteg också. Eller stå och göra raka marklyft. Folk hade ju träningsvärk i 3 veckor efteråt. Så man behöver inte oroa sig. Så vi kommer alltid utmana er, det kan ni vara säkra på liksom. Ja. Men om man tänker Metcon-biten då, liksom, för att bara för klockan går igång så behöver inte de här tankemönstren bara gå helt ut heller. Så att i texten så skrev vi lite med vikten kontra intensiteten kontra the power output. Och där får man också tänka kanske på ett lite annorlunda sätt. Att en Metcon, det är en konditionsprioriterad del av våran intensitet. Timme här liksom. Själva syftet med Metconen, det är att få en hög puls. Kanske generera mjölksyra eller ligga precis nedanför mjölksyrenivån. Okay? För att hitta det så krävs det olika typer av vikter för olika typer av människor och styrkor. Eller hur? Olika rörelser ibland. Sen då så finns det alltid en rekommenderad RX-vikt. Men titta inte för mycket på den. Utan prata med oss coacher. Vi coacher kommer förklara att syftet med den här är att kunna klara Metconen på 5 minuter. Typ, gör med unbroken. Precis. Det ska vara en ganska tuff go-go-go-känsla. Eller vissa andra då. Jag ska försöka hålla samma tempo under en längre tid. Precis. Idag till exempel så har du 5 varv. Eller hur? Så om man går ut för hårt där och liksom gör första varvet på 3 minuter. Och sen bara så dör man mot slutet. Inte riktigt lika effektivt som att kunna hålla samma då liksom. Ja, men om tänk så här, om man jämför det med typ att idag ska jag springa 4 intervaller. Du springer första på 1.30. 1.25. Okej, 1.25. Och den sista på 4 minuter. Inte bra. Det hade ingen tyckt var produktiv träning kanske. Nej. Men det är så lätt att man glömmer av det för att det är crossfit och det är övningar. Men jag menar, tanken är att det ska vara ungefär samma. På vissa. Absolut, på vissa. Inte på alla, men ibland måste man våga pacea sig där. Ja. Så att vi coacher kommer hjälpa er hela tiden. Det gör vi hela tiden. Så att vi ska hitta den här goda känslan att... Det är där magin är. Och precis, när man hittar den där rätta vikten då. Det är svårt liksom. Det är jättesvårt. Det tycker vi också. Ja. Så att... Men det är det som är tjusningen. Man får lite den här floppy fish syndrome mot slutet där. Det kryper lite i kroppen. Det är liksom, syran är uppe hit. Då är det gött alltså. Då är det gött. Om det är en sån Metcon. Sen kan det vara en liten strongfit-cirkel liksom att efter det här så du känner dig trött fast du skulle kunna gå lite till. Bra, det var dagens syfte liksom. Så mer gå in i man kan inte ha samma mindset på alla pass som man får hit. Det är kanske det vi försöker säga. Precis. Alla pass är inte att du ska gå bananas från början. Nej. Och det är så inte livet. Vi kallar det för redline i CrossFit. Det var mycket mer sånt förr. Ja. Jag hörde UPT prata om det. Han bara, man gick bara allt man kunde så hålla kvar vid det. Krafsa sig kvar vid de här rösten. Tempot gick så. Men med det sagt så vill vi väl önska en trevlig helg då. Börjar det? Ja. Lite. One take.